Med Fairplay redan finalklart var det upplagt för en riktigt het uppgörelse mellan finalkandidaterna GLTK och Solna TK. Båda på samma poäng inför näst sista omgången. Väldigt jämnt. Fairplay topp och Solna och GLTK på samma poäng. Brukar vara lite så nu de senaste åren. Det är vi som har väldigt starka lag och det blir väldigt tuff match idag. Det blir jämnt tror jag. Det blir tajt tror jag, det blir jämnt. Många jämna matcher, dubblarna här först och så singlarna, så det kan nog gå hur som helst. Vad talar du för Solna? Jag vet faktiskt inte. Det är väl lite fördel dem med hemmaplan. Men vi har spelat bra nu på sistone och fått med oss vinster från alla samtliga senaste matcher, så kanske det då. På hemmaplan framförallt, kan underlaget och så. De kanske har på pappret bättre spelare än oss, men i serien kan allt hända och ja, vi är starka som sagt, så det blir kul. 2, 3. GTK! Stor tro på egna laget inför matchen. När lagen möttes i elitserien förra året vann Solna på hemmabana med 4-2. Och faktiskt inte några större ändringar i laguppställningarna sedan dess. Dags för inledande dubblar på första dubben Christian Samuelsson och Jesper Klöv Nilsson mot Antoine Escoffier och Jonathan Merida i Solna. Och det var Solna-paret som tog första set med 6-2. Samtidigt på andra dubbel, Mackan Eriksson och August Gustafsson mot Laurinas Grigelius och Carl Friberg. GLTK kunde ta första set 6-3. Tillbaka till första dubbel, där Solna allt mer såg ut som en vinnare. Det blev också seger med 6-3 i andra set och 1-0 till Solna i matchen. Faktiskt bra, jag spelade bra idag och min franska grodvän var också lite mer taggad idag. Han var lite mer fokuserad från start. Så innan han har ballat ut lite av vissa saker och jag har liksom kanske behövt honom lite mer, samma fokus som han hade förra året, och jag liksom har inte kunnat dra upp honom, men han liksom visste att det var en viktig match idag och gjorde det riktigt bra, och sen var ju de här banorna faktiskt de bästa hittills. Det har varit rätt, fair play är helt okej också, men det har varit väldigt snabbt på alla banor innan. Du också. För mitt spel har det varit rätt svårt. Men idag kändes det som att äntligen får jag lite tid att spela ordentligt. Samtidigt tog Solna andra set på andra dubben och vi gick in i ett ovisst match-tiebreak där det var lite kniven på strupen för GLTK för att ge sig själva en chans inför singlarna. Till slut var det ändå Solna som kunde vinna med 10-8 i match-tiebreak och 2-0 till Solna. Bra dubbel, tajt. Många viktiga bollar i slutet som vi fick med oss, och det var starkt gjort, så ja, det var bra. Nej, men det är ju skönt att vi får med oss båda matcherna, det är tajt. Andra dubben, jag ska inte säga att den gick lätt, för det är inte sanningen, utan det är tuffa matcher, men det gick lite mer komfortabelt än vad det gjorde här inne i alla fall på andra dubben, så att ja. Kan vi tappa det här? Allt är möjligt, så att vi sa det, vi är glada nu, vi firar i 2 minuter, sen laddar vi om här och ja, laddar för singlarna helt enkelt. Hur ser du på dem? Nej, men vi har ett bra lag, vi har starka gubbar på alla 4 positionerna, får vi se vad de ställer upp med, men de har också ett bra lag, så att, det blir intressant, det är kul att se. Det hade ju varit viktigt för oss att få med oss den här, men tyckte grabbarna gjorde en väldigt bra dubbel och det var tajt hela vägen, så det kunde gått åt båda håll, men tyvärr inte åt rätt håll, om vi säger så. Nej, förutsättningarna är ju ganska klara. Vi får gå för 4 raka helt enkelt. Det är det vi får smälta det här 1 minut och sen så är det bara ladda om. Så får vi gå för 4 raka. Riktigt bra stämning som vanligt på GLTK. Trots 2-0 till Solna och 4 singlar väntade med fördel Solna alltså. På fjärde singeln, Niklas Timfjord mot Carl Friberg. Friberg storspelade och kunde vinna i 2 set. Men idag satt väl spelet som det skulle, tycker jag, spelade riktigt bra, stabilt hela matchen. Sen kanske inte han hade sin bästa match, men jag är sjukt nöjd med min insats. Ingenting är över förrän sista bollen är spelad, men det ser väldigt bra ut i alla fall, så får hoppas det fortsätter så. 3-0 till Solna. I första singel vann Escoffier första set mot Marcus Eriksson med 6-2. Ledning även för Jonathan Merida på tredje singeln mot Christian Samuelsson, 6-3 i första. Och nu såg det riktigt mörkt ut, även om John Hallqvist-Litén vann första set mot Laurinas Grigelis.
Det skulle bli 4-0 och det var Jonathan Merida som kunde säkra segern efter 6-3, 6-3 mot Christian Samuelsson. Kändes ju rätt bra efter dubblarna redan. Friberg på 4, liksom, det brukar gå bra då. Så där har man ju 3 och så en till, så det kändes ju rätt bra. Gjorde att du kunde spela mer avslappnat kanske? Ja, jag vet inte riktigt. Alltså, det var min bästa match hittills i serien då. Vissa saker som jag har försökt göra börjar sätta sig lite, känns det som. Så vi får se. Men det var skönt ändå att jag spelade bättre idag jämfört med alla mina andra matcher. Vad är det för saker du försöker göra? Kanske håller det lite hemligt än så länge. Men lite med position i banan och... Ja, mest med min position egentligen. Inte så mycket liksom, det är inte så att jag ändrar någon teknik eller något sånt där, men min position i banan och vart jag slår bollarna. John Hallqvist-Litén vann sin match i 2 set, men det var förstås en klen tröst den här kvällen. Nej, men jag spelade bra. Jag tror jag gjorde min bästa match i serien, så att det har känts bättre och bättre match efter match, så att det var skönt såklart att slå en bra spelare. Antoine Escoffier vann första singeln mot Mackan Eriksson med 6-2, 7-5 och 5-1 var klar för Solna. Ja, vi är besvikna såklart. Vi hade räknat med att vi gick in i matchen med inställningen att vinna, men Solna har riktigt bra spelare och både i dubbel och singel så hänger det på väldigt små marginaler, men de gör det bra, de vinner. Tankeställare när det var 0-2 efter dubblarna. Personligen så hade det klart man hade väl haft 2-0, men ett lika åtminstone tror jag vi hade behövt för att ha hoppet uppe lite bättre än vad vi hade. En omgång kvar av Elitserien 2021 och Solna har i praktiken säkrat en finalplats mot Fair Play. Jag har varit med för länge för att allting måste spelas om, men självklart ser det väldigt ljust ut och efter dagens 5-1 vinst här mot GLTK så otroligt bra, men det är mindre 48 timmar, vi måste vara redo och göra vårt jobb mot Kungliga, men det är klart att ett oavgjort resultat så är vi i final, men vi går självklart för en vinst. Du som har varit med ett tag, om du jämför kvaliteten på Elitserien 2021 som är tidigare år? Ja, men den är ju väldigt mycket bättre, otroligt bra, du bara ser på GLTK är alltid bra, Fair Play, stabilt lag. Vi är bättre i år, Uppsala mycket bättre, Lidingö är bättre, Salk är bättre, Taberg är i samma lag och Kungla är väl något sämre då, Haldin är på college. Så nivån är mycket, mycket högre, det är den, rakt igenom. Och lite annorlunda spelsätt där vi spelar mellan och mindre varannan då. Hur kul blir fortsättningen? Ja, men det blir jättekul, men det är som sagt, vi njuter ut av detta idag och sen är det återhämtning och så vi är redo för Kungliga på onsdag som vi ska göra vårt jobb och sen blir det förhoppningsvis en favorit i repris när i Malmö på söndag. Solna har KLTK hemma i sista matchen på onsdag. Ett KLTK som i praktiken redan är degraderade efter 1-5 förlusten mot Lidingö. Här följer ett litet svep från övriga matcher i den näst sista omgången. Sebastian Abod från KLTK här, skulle du berätta om matchen mot Lidingö som vi precis har spelat? Tuff match, de är bra spelare, många gamla kungliga spelare. Vi förlorar 1-5, men jag tycker att laget kämpar på och de var det bättre laget idag. Jakob Amelon och Simon Freund, vad säger ni här efter matchen emot KLTK? Nej, men vi är väldigt nöjda över dagens matcher. Vi lyckas få med oss en väldigt välbehövd vinst idag. Så vi går ett steg närmare mot att säkra kontraktet för nästa året. Så jag är väldigt nöjd med dagens insats. Jakob Amelon, vad säger du? En väldigt stadig dubbel inledde du med. Ja, det var bra dubbel. Vi kom igång direkt där och körde på egentligen. Så det var bra stabil dubbelvinst. Tyvärr kunde man inte föra över den prestationen till singelsen. Men ja, det räckte idag ändå. Vad säger du, Simon Freund, som är proffs på heltid och spelar Stockholm Open och grejer? Hur känns det för dig att komma hem och spela serien så här? Men det är otroligt roligt. Alltså det blir ganska ensamt ibland att resa runt på egen hand ofta. Så det är otroligt roligt att vara här med lagsammanhållningen och lagkänslan och flera som är där och i samma sitt som man själv. Så det är sjukt roligt faktiskt. Ladda för nästa år. När du spelar i serien här och möter många seniorspelare och erfarna duktiga spelare, vad tycker du är den största skillnaden mellan de här bästa killarna i serien och vårt yngre lag? Jag skulle nog säga serv plus en och retur då. Fightas varenda poäng, ger ingenting gratis.
Okej, en match kvar. Solna på onsdag. Vad kommer hända då? Vi kommer göra någonting speciellt vid Kungliga. Vi fightas hela vägen och kommer ge allting som varenda match. Vi står här med Jaden Saidesan. 6-0 idag mot Tabergsdalen. Vad är dina tankar om matcherna? Jag tycker vi spelar bra, bra dubblar. Vi har fokuserat de här grabbarna. Vi går för så bra matchvinster som möjligt. Och jag tyckte vi gjorde det bra. Yes. Och nu på onsdag så väntar sista mötet mot Fair Play. Vad är dina tankar? Väldigt tuff match. Det är förmodligen de tuffaste i ligan, men vi krigar på. Vi har ett bra lag nu senaste matcherna och vi kommer göra allt för att försöka vinna. 6-0 mot Salt. Nej, men bra insats av laget igen tycker jag. Som alltid viktigt att få med sig dubblarna, vilket vi gör på ett bra sätt idag. Och sen var det en väldigt tight singel, men de andra rullade på rätt bra, så jag är nöjd med insatsen. Du är Elitseriens enda obesegrade spelare, är det du? Ja, jag tror det. Ja. Så nej, bra statistik i år. Mm. Får hålla uppe det i två matcher till nu då. Precis som förra året egentligen så spelar vi väldigt bra i grundserien. Och har som sagt fallit på målsnöret nu två finaler i rad. Så vi är ju mer revanschsugna än någonsin på att vinna den där finalen.